rollen som Petter i Nöknäpparen. Och den har jag gjort sedan 1995 tror jag att det är. Så det är 20-årsjubileum i år och ja, den har följt med mig i karriären sedan dess. Man spelar inte en roll. Jag känner inte att jag spelar, framförallt när jag gjort den 20 år. Så är den en del av mig och jag kliver in där och sen är det en historia som jag är med i. Vilket gör att det sker nya saker varje föreställning. Och det gör att det är som en upplevelse varje gång, en ny upplevelse varje gång och blir aldrig långtråkigt. Man kan förvänta sig fin dans, duktiga dansare. En underbar historia som håller, kommer alltid hålla. Och man kan förvänta sig ljusstämning. Det är en ballett som fungerar för oavsett vilken ålder du har. Den fungerar verkligen bra för barn, men också verkligen bra för vuxna tycker jag. Delat. Det kommer nog kännas konstigt den julen som jag inte dansar med knäppan. Lite tråkigt kommer det nog kännas. Men samtidigt får man nog acceptera att jag har ju faktiskt gjort den i 20 år. Och jag borde inte vilja göra, men det är konstigt att jag fortfarande vill.